Tjena YouTube, välkomna till en ny video. Jag har lyckats få tag på dessa blixtrullarna från Hammargrens. De är inte överdrivet gamla. Jag för mig den hade sig i 04. Så 04 uppåt. Men jag tänkte vi börja med den, sen går vi över till rakettårtan. Så vi öppnar och kör igång helt enkelt. Som de flesta redan vet så hatar jag att ta dem en och en. Vi rullade ihop bägge två, så tänkte jag vi tänder dem på en gång. Det blir mycket roligare och trevligare, så vi kör. Fan, det var inte mycket smäll i dem, det var mest ljud. Eller inte ljud, ljus. Helt okej att slänga runt så här mitt på dagen eller på vid skymning. Och ja, vi går vidare. Då har vi rakettårtan. Vissa av er har redan sett den. Den är ganska avlång. Jag har för mig att filma den i en live. Men, köp. Här är en massa raketer här inne. Vad det är för effekt? Ingen aning. Men det är i alla fall en bunke med raketer. Sen är här en stubin här på utsidan. Så det enda man gör är att tända en gång, sen sticker alla dem. Om någon går samtidigt, det vet jag inte. Men ja, alla går upp i alla fall. Där är små stubintrådar nere i botten där, under varje. Så när du tänder där så går de på allihopa. Så lite en fräck grej. Talar de om sålt sådana i Sverige. Detta är ju sån demo-exemplar, då ser man här. För testing. Så ja, jag tycker vi gör det. Vi testar shit out of it. Nej, skojar jag. We're gonna try it. Om jag hittar min tändare här någonstans. Kommer den väsnas? Ingen aning. Kommer alla gå samtidigt? Ingen aning. Som sagt, jag vet inte skit om det nu. Jag tror nu vi kör helt enkelt och ser vad som händer. Jag kan ju tillägga att den förmodligen är 20 år gammal också. Vissa har salutskott. Fan, den var ju riktigt fel. Varför sålde de aldrig såna här? Fan, den var ju riktigt kul. Ska se om vi kan få ljus också. Jag har pannlampa på mig då. Så ser den ut inne. Fan, den var ju riktigt fel. Riktigt jäkla fett. Ska jag bara... Så. Ni som har tittat, jag tackar. Ni får gärna lämna en like. Även en kommentar. Jag kommer... Vi ska på semester nu nästa vecka. Eller veckan som kommer. Så jag ska försöka spela in lite i förväg. Lägga upp. Men hinner jag inte så hinner jag inte. Men jag ska försöka. Så glöm inte, likea, prenumerera och kommentera, så syns vi i nästa video. Ha det!